Nästa om inte fritt följer föraren redo. Amen. Framåt marsch. Fort. 360 grader höger. Sidbyte framför. Tre steg bakåt. Sitt framför vänster ingång. Helt om båda utåt. Gör vänster om halt. Höger om halt. Framåt marsch. Sakta marsch. Vinkla höger. Helt om språngmarsch. Gör halt. Vanlig framåtmarsch. Gör halt. Stegflyttningar, två steg åt vänster. Framåt marsch. Hej igen!